Programmet presenteras av BG Institute, Sveriges största utbud av juridiska kurser. Det är få och ibland ingen som söker de utlysta tjänsterna som ordinarie domare vid Sveriges domstolar. Hur påverkar det kvaliteten på domarkåren och på rättsstaten? Vad beror det på och framförallt, vad behöver göras för att kunna rekrytera de allra bästa juristerna till domstolarna? Jaha, välkomna hit gästerna. Det är Gudrun Antemar. Du är regeringens utredare i det här och för övrigt chef och lagman vid Stockholms tingsrätt. Anne Ramberg, generalsekreterare för Sveriges advokatsamfund. Och Anna Dyre, du är expert på så kallad employer branding. Och har ingått i den så kallade inspirationsgruppen som har arbetat med utredningen. Vi ska också säga att du är jurist i botten och har även jobbat i domstol. Ja. Välkomna hit. Tack. Ja, förra året så var alltså mer än 50% av de fall av utlysta domartjänster som hade tre eller färre sökande och ibland ingen sökande. Vad beror det här på, Gudrun Antemar? Det kan bero på väldigt många olika saker. Men en sak som är väldigt viktig, det är hur duktiga, skickliga jurister upplever tillgängligheten. Domarbanan är öppen. Det krävs inte nästan några formella behörigheter. Och ändå är det få som söker. Men vad är orsaken, tror du, till att de här människorna är så få som vill ha de här fina tjänsterna? Det kan bero på flera orsaker. Dels är det ju många som har andra attraktiva arbeten. Det finns många juristjobb i Sverige. Men det är också så att domstolsväsendet och domarbanan måste göras mer tillgänglig. Man måste förstå hur man tar sig in. Anne Ramberg, vad säger du? Ja, det finns många förklaringar till det. En tror jag är också att, som du adresserade i din utredning, det här att unga människor som... Det är en viss osäkerhet om man går domarbanan och innan man, när man har blivit assessor till exempel. För då är ju domarbanan lite egenartad, kan man säga, till skillnad från alla andra utbildningar. Då är det normalt att när man väl har tillägnat sig den efter många års slit så får man också tillämpa de där kunskaperna i domstol. Men så är det ju inte. För de som har gått domarbanan, när de väl är färdiga med den, då kastas de ju ut i annan verksamhet. Då ska de förse regeringskansliet eller JO eller några andra myndigheter med duktiga rättssakkunniga. Och de kommer tillbaka långt senare. Det tror jag är en konstighet i systemet, tycker jag. Och sen tror jag att unga människor idag ställer andra krav på att inte flytta runt och sådär. Och i den meningen tycker jag att det där förslaget som Gudrun har lagt, att man under 2 år ska vara tillförsäkrad att efter sin assessorsutbildning få tjänstgöra i tingsrätt. Alltså då kan man lite bättre planera. Mm. Anna Dyre, hur ser du på det här utifrån ett perspektiv där domstolarna är arbetsgivare? Varför? Ja, jag kan börja med att säga också att vi ska veta idag att överhuvudtaget juristutbildningar är bland de mest attraktiva utbildningarna i Sverige. Så det är en fantastisk position att bli advokat och bli domare. Det är många som drömmer om, men det är precis som antar upp här, att det är lite snårigt att du har gått den här långa utbildningen. Du har slitit ganska mycket och så är det den här osäkerheten. Var kommer jag hamna? Kommer jag få det här jobbet? När jag söker det här jobbet, vem är det jag söker det med? Att vi måste göra det tillgängligt. Och idag kan vi se med unga att man vill veta, man vill ha väldigt tydligt vad är alternativen och hur ser det ut, var kommer jag hamna? Och jag tror att framförallt den här osäkerheten och otillgängligheten skapar en viss kultur, en liten rädd kultur. Ska jag verkligen söka, duger jag, går det? Mm. Och sen vill jag också säga en annan sak som är också en gång väldigt positivt, är att arbetsmarknaden för jurister idag är egentligen helt fantastisk. Många arbetsgivare har sett lyckan av att ha en duktig jurist hos sig, vilket gör att det är klart, då blir det också, ska vi säga, fler alternativ. När det gäller de klassiska frågorna kring arbetsgivarens, vad de har att erbjuda, så som lön och kanske status på tjänster och sådär, hur ser du på det om man bortser från de här lite mer branschiga? Ja, alla säger ju alltid att det är en lönefråga, men vad som är så spännande är om du tittar på inre motivationsfaktorer och yttre motivationsfaktorer, så menar jag att det finns en enorm status i domaryrket idag. Men jag skulle också vilja säga att man måste nästan passa sig lite ibland också, för att jag menar, om det blir väldigt otillgängligt och snårigt och det blir bara en mindre krets som känner sig
ska vi säga, kallade att söka. Så jag är lite rädd att till och med status och annat också kan faktiskt sjunka. Jag tycker till exempel att advokaterna har jobbat väldigt, väldigt duktigt, pratat tidigt med studenterna. Man kan se möjligheterna att göra det mer tillgängligt. Gudrun Antemar, du själv, förlåt mig, du själv chef för en av Sveriges största domstolar. Status i den meningen som lagman för Stockholms tingsrätt, tidigare lagman för förvaltningsrätten i Stockholm, som är Sveriges största domstol. Hur tror du att statusen ser ut för unga jurister då när man ska titta på domare kontra advokatrollen till exempel? Jag tror att vi i Sveriges domstolar måste arbeta med att vara moderna arbetsgivare. Det ska vara roligt att gå till jobbet, inte minst teknikstöd och annat. Vi måste förstå att det är inte så att det är självklart att alla vill börja arbeta hos oss, utan vi måste fortsätta att jobba jättemycket med att vara bra arbetsgivare som också har varierande arbetsuppgifter. Och jag tycker vi har det, därför att domaryrket har ju blivit mer och mer komplext. Mm. Och det innebär ju också att vi måste ju knyta till oss, inte kanske bara personer som har gått domarutbildning, utan jag tycker det är viktigt att vi knyter till oss andra specialiteter, för domstolarna måste ha en kompetens som är både bred och djup. Mm. Och där tycker jag att vi i Sveriges domstolar också måste ännu mer välkomna det faktum att man kan ha olika bakgrund som jurist och bli en utmärkt och bra domare. Mm. Anna Ramberg, när det gäller frågor som status till exempel och lön inom juristbranschen, hur ser du på det och domar? Du vill liksom hålla dig till ämnet, märker jag. Ja. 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 Jo, jag tror att domaryrket har hög status. Och jag tror att vi inom advokat... Det är mycket större rörlighet idag överallt. Och det ser vi ju väldigt tydligt på inom advokatbranschen. Och där är det ju så att vi har aldrig anställt så mycket biträdande jurister som vi gör idag. Det är en otrolig högkonjunktur. Det är en väldig konkurrens om talangerna. Och trots att vi anställer så väldigt många, så är ju tillväxten för advokatkåren, den är mycket blygsam. Och det betyder att vi har under några år ett antal väldigt duktiga människor som är verksamma. Sen lämnar de advokatyrket. Och de går företrädesvis till bolag. För företagen bygger upp jättestora bolags- och juristavdelningar idag. Och det är en tydlig trend över hela världen. Och det finns förklaringar till det med compliance och allt sånt där. Men alltså de har fått mycket större status, bolagsjuristerna, än vad de hade för några år sedan. Vad jag tror är faktiskt att vad domaryrket kan erbjuda, det är ju en arbetsmiljö som inte är lika krävande och som är mer förutsägbar än vad det är på många av de stora affärsjuridiska byråerna. Och det beror på att vi lever i en konkurrensutsatt marknad. Vi har klienter som ställer krav, och de ställer väldigt höga krav. Och då kan man... Domstolen är liksom stängd på kvällen. Alltså det, även om man är väldigt låst. Advokatyrket är ju det bästa av alla yrken, säger jag. För det är frihet och du kan i väldigt hög grad så att säga styra själv. Men samtidigt så är det konkurrensutsatt, så det är väldigt tufft. Domaren och domarbanan erbjuder ju andra saker faktiskt. Större förutsägbarheten. Kanske inte lika höga inkomster. Jag tycker nog att domare skulle ha högre inkomster. Vi har i Sverige låga domarlöner faktiskt. Får vi stanna där en sekund? Jag går tillbaka till Gudrun först om det. Vad säger du om löneläget för domare? Och då ber jag dig bort från din egen roll i detta. Jag kan ju säga att självklart så är det som så att om man är till exempel en framgångsrik advokat och så vill man bli domare, då blir det en väldigt stor ekonomisk skillnad. En del advokater tar det klivet ändå, och då är det ju ofta för att de vill ha de fördelar som domaryrket har. Men det är en väldigt stor skillnad, och det gäller inte bara om man kommer från en advokatbyrå, utan det kan gälla om man kommer från andra statliga myndigheter också. Om man är en väldigt duktig advokat, ja, men om man är en, jag ska inte använda ordet medelmåtta, men en som drar in allmän praktiserande advokat på en byrå ute i en mellanstor svensk stad. Hur ska... De kan vara väldigt duktiga också. Mm. Naturligtvis, men det är ju så, det blir väldigt detaljerat, men det är också skillnad på till exempel skatter om man är anställd eller om man är egen företagare och så vidare. Så att många advokater
kan man säga då, som väljer domaryrket gör inte det för lönens skull, utan de gör det för arbetsuppgiftens skull. Okej, jag förstår. Anna Dyre, hur ser du på frågan här med lön? Ja, lite grann, om man tittar så får man höra. Sen tror jag också att advokaterna att ibland är odlas en myt om att det är så otroligt välbetalt och höga löner och annat. Men jag måste ju faktiskt säga att om man tittar på de här lite yngre, nu är det vissa som alltid har drömt om att bli delägare och se det, den gruppen, de kanske inte ska heller kanske in i domstolarna. Men jag, om jag ska vara helt ärlig så tror jag inte, de tidiga åren så är det faktiskt inte lönefrågan på det sättet. Men vad jag kan känna lite grann när jag träffar unga jurister så är det lite grann att om man inte gör en viss utstakad bana så tror man på något sätt att det är kört. Om du inte gör exakt den här tingstjänstgöringen på det sättet så är det precis som att mentalt så stänger du dörren till domarbanor. Jag tror det väl det den här utredningen lite grann vill vända lite på den bilden helt enkelt. Mm. Men den konkurrensutsättning som Anna Ramberg pratar om här från arbetsgivarhåll, är det någonting som man kan råda bot på genom att höja löneläget successivt till exempel? Man pratar ju mycket om lön och självklart är det, om det är sådana enorma skillnader så är det klart man kan prata om lön. Men vad som är också väldigt spännande visar ju så att det är många saker, jag menar, lön är en hygienfaktor, absolut. Men sen kan vi titta också hur många timmar man får jobba. Sen kan vi prata också med en generation som kommer in som pratar lite mer balans i livet. Som pratar om hur vill jag ha det och då vill jag kunna ha en viss förutsägbarhet. Man kan ju också se att många faktiskt nästan aktivt också väljer bort, kan vi säga, advokatyrket, givet att det är långa, det är tuffa, det är timmar, det är väldigt konkurrensutsatt. Så att jag tror att man måste själv titta på de inre faktorerna. Och sen menar jag att huvudfrågan här är att vi måste få de duktigaste, de bästa juristerna. Vi måste få in dem i våra domstolar. Det måste vara en attraktivitet där. Och då måste vi vara bättre på att visa upp vad innebär det här yrket. Mm. Och Gudrun Antemar, det visar ju din utredning då att över hela landet till domstolar så är det då alltså svårt att få de här tjänsterna tillsatta med, som Anna Dyre säger, de skickligaste, bästa juristerna. För det är kanske inte ens en enda jurist som söker tjänsterna. Om vi frågar oss hur det här påverkar förtroendet för domstolarna, hur påverkar ytterst rättsstaten, vad skulle du säga om det? Jag kan säga så här att nu när du frågar så låter det närmast som det pågår en kris, det gör det inte. Men det är viktigt att säga till i tid och det gör vi här nu. Självklart så påverkar det är ju alla medborgares intresse av att vi har skickliga domare och de skickligaste juristerna på alla domstolar i hela landet. Det handlar ju ytterst om tillgång till rättvisa. Så att, och då måste man börja arbeta på flera olika håll, tror jag. Även om vi har en öppen domarbana och även om vi arbetar med att förklara hur man tar sig in och hur man gör, så är det som så att människor vill kanske vara domare några år, något annat några år, komma tillbaka några år. Och jag tror att unga människor kommer vilja ha den också möjligheten till flexibilitet. Mm. Och vi lägger ju förslag nu som gör, som Anna sa, att om man inte börjar som aspirant i en hovrätt när man är 25 år så är det inte kört. Utan man kan komma på det här när man är 35 eller kanske 45. Mm. Och det tror vi är väldigt viktigt, att man kan ha ett yrke under några år. Och domaryrket och domarkollektivet skulle ju absolut vara betjänta av att det fanns många med många olika bakgrunder som också vill söka domartjänster. Mm. Riskerna med att ha en domarkår som kanske då inte är lika skicklig i vissa domstolar som dina ledamöter i advokatsamfundet? Alltså det är ju ett stort bekymmer. Alltså alla människor också i lite avlägsnare delar av landet, där har ju också den rättssökande allmänheten rätt att ställa krav på att få en enhetlig rättstillämpning och en god rättstillämpning. Jag påstår inte att det är ett problem idag, men jag delar Gudruns uppfattning att det kan komma att bli det. Och jag tror att vi måste värna om en öppen domarbana. Och skälet till det är att den nuvarande domarutbildningen, den är mycket, mycket fin. Den kan man inte kritisera, tycker jag. Och den förser, som jag sa tidigare, regeringskansliet och andra, och inte bara domstolarna, med duktiga personer. Men idag så är domstolarnas uppgifter annorlunda, skulle jag vilja påstå. Och det ställs helt andra krav på domstolarna idag än vad det gjorde bara för 15 år sedan. Och från en konstitutionell utgångspunkt så är det viktigt att domstolarna befolkas av, inte bara av domarutbildade personer, utan av människor som har helt olika bakgrund. Jag tycker det ska finnas advokater, det ska finnas akademiker, det ska finnas människor som har suttit i skiljenämnder. Det som ska tillföra domstolen den kunskapen, och den är nödvändig därför att samhället är så komplext.
Och domstolarna har fått sån otrolig makt. Och det tvistar ju de lärde om ifall det är bra eller inte. Jag tycker att det är bra, för jag har större förtroende för att domstolar under ordnade former kan värna liksom, grundlagsskydd och andra rättigheter. Men jag tycker att det är väldigt viktigt att det då befolkas av personer som har en bredd. Alltså, nu talar jag inte då bara om män och kvinnor, utan en spridning av kunskap framförallt. Mm. Anna Dyre, du jobbar ju främst med varumärkesfrågor som utifrån ett arbetsgivarperspektiv. Men om du lyfter blicken och tänker på domstolarna som varumärke ut emot allmänheten som de faktiskt ska tjäna. Hur ser du på den här frågan? Ja, det är ju en väldigt tung fråga. Det beror också vem som kanske har mött i domstolen. Men om man ska ta helt om allmänheten, så tror jag ibland att de blir lite förvånad hur det går till i domstolen. Att det kan faktiskt kännas lite gammeldags. Man kan titta på, som du säger, med tekniskt stöd och sådana saker. Samtidigt måste jag säga att jag har ett stort förtroende för Sveriges domstolar. Och som du säger, det är ingen krisbransch på det som vi försöker måla ut. Men vad jag kan tycka är lite komplext, givet att jag träffar så många andra olika arbetsgivare i andra branscher där man har problem att få in sökande till utbildning. Menar, det finns ju ett enormt intresse, och du menar då låt oss ta tillvara det intresset. Så att som arbetsgivare, jag menar, domstolarna, det är ju såklart att det är väldigt attraktivt för många att bli domare, som du säger. Det är absolut, det finns en hög status. Men någonstans på vägen så blir någonting lite knasigt när vi har alldeles för få sökande, och framförallt ute i landet. Mm. Och då ska vi också veta idag att vi har otroligt duktiga människor som är inne i det här systemet. Men det är också, det är väldigt svårt att göra en quick fix. Alla arbetsgivare är ute efter en quick fix. Men idag att bli en ordinarie domare, det är en väldigt lång väg att vandra, vilket gör att redan nu måste vi börja det här arbetet. Bra, nu har vi alltså då gått igenom lite varför det är som det är och vad det finns för risk med det. I den här utredningen så har då Gudrun Antemar med arbetare kommit fram till förslag hur vi ska komma till rätta med detta inför framtiden. Varsågod, berätta. Ja, vi föreslår flera olika saker, och jag kan börja med att haka i där Anna slutade, och det handlar om att vi kan inte dra alla skickliga jurister till storstäderna där det finns regeringskanslier eller avdelningar av det och så vidare, utan vi måste kunna låta personer finnas i hela landet och göra en karriär. Och då har vi några förslag. Ett förslag som vi tycker är viktigt, det är att skickliga och erfarna jurister som vill ge sig in i domaryrket senare i karriären med alla sina erfarenheter får möjlighet att arbeta i en överrätt i 6 månader och i en underrätt i 6 månader. Och på det sättet bli domarmeriterade och kunna söka en domaranställning. Och då tycker vi att det är viktigt att när sådana här utbildningsplatser fördelas, så ska ju de fördelas förstås till orter där människor vill och kan bo. Och är man ännu yngre så tycker vi också, och det har ju Ann varit inne på, att man går den här domarutbildningen och sen så är man klar, och sen ska man egentligen lämna domstol. Men då föreslår vi också att man under 2 års tid ska kunna stanna kvar på en ort. Så vi vill öka förutsägbarheten. I vår värld så ska man kunna börja på en domstol, sitta ting. Om man är intresserad skulle man kunna stanna där. Man skulle kunna arbeta 2 år som assessor och lära sig ännu mer. Det är många konstiga titlar också, ska jag säga, i domarvärlden. Och sen efter det så skulle man också kunna med hjälp av sina meriter skaffa sig och få möjlighet att få en domartjänst. Därför att alla personer vill inte bo i storstäderna. Men det kan bli så om man stannar väldigt många år att man blir kvar. Mm. Anna Ramberg, vad säger du om detta med de nya vägarna som föreslås? Det förslaget tillämpas ju idag både i Svea hovrätt och i kammarrätten här. Och alltså, det är ju för en ung person, om vi talar om de unga på advokatbyråer till exempel, så är det ju givetvis ett sätt att komma in i om man inte är domarutbildad. Detta sagt vill jag då säga att i och med att om man inför det så kommer det leda till ytterligare att man stänger domarbanan. Och jag säger det utifrån min erfarenhet som ledamot i domarnämnden sedan väldigt många år. Alla politiker och alla har talat om behovet av en öppen domarbana, men i realiteten håller vi på att stänga den. Det vill jag påstå. Därför att de som inte har gått domarbanan och de som inte kommer ha gått den här Gudruns förslag, så de kommer få väldigt svårt att konkurrera. Och det är redan så att det är svårt om man inte har varit i domstol. Och det handlar om meritvärderingen, och det handlar om det sätt på vilket
Alltså de yttranden som man får med sig, har man gått domarbanan så är man ju prövad under så många olika chefer och i så många olika situationer. Har man då skött sig väl så får man fina betyg. En advokat är ju, har ju inte den. En advokaten, han arbetar och han har klienter. Och i bästa fall så är han i domstol möjligen så att han träffar åklagare eller han träffar i varje fall då uppträder inför domstol. Men det är väldigt svårt för advokater, hur skickliga mänsen är, att få i närheten så många och så informativa, ska jag säga, i detaljer betyg som en domarutbildad. Men Gudrun Antemar, vad säger du om vad Andra Anberg säger här i? Ja, vi hoppas, vi har flera förslag ändå då. För det första så hoppas vi ju då att advokater som ska kunna se den här domarmeriteringen som en möjlighet också. Men sen handlar det om, jag sitter ju också som i domarnämnden, visserligen som ersättare, och det handlar också om domarnämndens arbete. Domarnämnden var en väldigt bra reform, men vi har några förslag där, och bland annat så tycker vi att domarnämnden kan vara mer aktiv när man inhämtar referenser. Om det är en advokat som har en när referensgivarna inte vet hur man brukar skriva och så vidare, ja, då kan domarnämnden vara lite mer aktiv för att skaffa fram ett bra beslutsunderlag för nämnden. Och det är det. Och sen tror jag också att den bästa reklamen är att advokater söker och får domartjänster. I Stockholms tingsrätt så är vi så privilegierade så att vi har det och vi kommer att få, om jag läser domarnämndens protokoll, och det blir så ytterligare en advokat snart. Och för oss är det väldigt viktigt att bara visa. Väldigt mycket handlar ju om learning by doing. Mm. Och genom att ha advokater i domstolen så bara det gör att det blir väldigt mycket bättre. Anna Dyre, vad säger du om detta? Jag tycker också att man ska kunna öppna upp det, kanske inte bara advokaten som går in i domstol utan andra som sitter som rättssakkunniga på andra ställen som söker, så att man ser det som ett alternativ. Men också tror jag också viktigt för att man ser att inte bara okej, nu kliver jag in och så blir jag domare och det är där jag ska pensioneras, utan att man faktiskt kan gå in och ut lite. Vi har ju pratat om detta väldigt många år och sen blir det ändå inte så, utan man skomakare blir vid sin läst och sen söker man sig inte runt. Men om vi uppehåller oss kring det lite grann, är det bra att gå ut och in ur ett yrke som domare? Anna Dyre, du får... Ja, jag tycker det är spännande också att se den som ni säger att med komplexiteten både för advokater och domare är ju så idag. Och därför tror jag också mycket mer kommer vi behöva mycket mer sakkunniga på vissa specifika områden. Det är precis som idag en allmänläkare, att idag ser vi att vi blir mer och mer och mer specialiserade. Och så blir ju samhället överhuvudtaget. Vad säger Gudrun Antemar? Jag tror inte bara att det är bra, jag tror att det är nödvändigt. Som han var inne på så har ju domararbetet blivit väldigt komplex. Och en domare idag behöver inte bara uppfylla de klassiska kriterierna med analysförmåga, skrivförmåga, muntlig framställning. De måste kunna så väldigt mycket mer. På förvaltningsrätten så lärde jag mig att en domare som ska döma i en stor koncernskattemål är något av en projektledare. En skicklig projektledare som måste kunna juridiken. Så att det är så många olika talanger som man behöver ha idag som domare och som man också lär sig och utvecklar på andra arbetsplatser. Mm. Så att jag tror att dels därför behöver vi attrahera, och sen är ett domarliv, om man väljer att leva det hela tiden, så är det väldigt långt. Och då kan det faktiskt vara väldigt bra, till exempel jag låter nu ordinarie domare hos oss. En har vi ett exempel som är Justitiedepartementets tjänstledare för att göra ett uppdrag. Jag tror det är berikande. Mm. Roligt. Andra Anberg, är det bra att hoppa mellan att vara advokat och domare fram och tillbaka? Ja, det tycker jag att det är. Men samtidigt så är jag ju liksom en vän för det där hantverket. För att liksom värna domaryrket också. Och det är det som jag vänder mig lite mot, att man liksom ibland så är det så att de som nu är oerhört skickliga domare och bara ägnat sig åt det, de respekteras inte alls på det sättet som de som har varit ute och susat och suttit i utredningar och gjort sånt där annat. Det kan jag tycka inte är självklart faktiskt. Men jag tror så här att hela samhället står inför väldiga utmaningar när det gäller teknikutvecklingen. Det tror jag kommer ställa liksom helt nya och andra krav. Och det kommer också betyda, tror jag, att från advokatbyråer liksom från domstol, alltså vi kommer behöva andra kunskaper. Vi kommer behöva andra för att kunna utföra domaryrket, så att säga. Det kommer bli så tekniskt, tror jag.
Jag tror att det kommer bli bra. Jag är inte alls någon liksom, orolig. Och jag tror inte att advokatkåren kommer att gå ut eller så. Men jag tror det kommer bli mer transparens. Det kommer bli större konkurrens och sådär. Men det kommer få konsekvenser, tror jag. Men det har ju tidigare från Högsta domstolens sida påpekats viss jävsproblematik när till exempel åklagare adjungerar som domare. Mm. Finns inte den risken när advokater hoppar in sådär? Jo, alltså, men där har jag en väldigt bestämd uppfattning. Högsta domstolen och Högsta förvaltningsdomstolen har ju avgjort två ärenden. Och det ena gällde en åklagare och det andra gällde en tjänsteman på Skatteverket. Och då sa man att, vilket jag delar den uppfattningen som de båda sa, att om man nu är misstänkt för ett brott så ska man inte behöva sitta där och så har man en åklagare som sitter i sitsen som är tjänstledig. Även om åklagaren ska vara objektiv och även om åklagaren, jag misstänker inte ett ord att han inte skulle vara uppträdd, så att säga, döma på ett korrekt sätt. Men det handlar om hur det uppfattas. Och på samma sätt om du är ett skattemål så sitter en tjänsteman från Skatteverket. Han har ju för sig lydnadsplikt, så det är ju värre än en åklagare. Men alltså, det där kan man ju faktiskt hantera. Och jag vill då understryka att när man införde den här möjligheten med adjunktion så var ju inte det för att man skulle få till sig specialkompetens från åklagare eller advokater. Utan det var ju just för att vad ska jag säga, bjuda in till och visa domaryrket och hur det var och sådär. Då får man ju hantera det. Alltså det där tror jag inte är så, det där tycker jag är överdrivet. Mm. Gudrun? I vår utredning så har vi kommit fram till, precis i linje med det han säger, att adjunktionen som blev väldigt populär, den kan fungera fortfarande. Det som efterfrågades var ju att adjunktionen bara är i överrätt och att man inte hade chans att göra det i underrätt. Så att man kan ju se då att vi när vi lägger det här förslaget om att man ska kunna vara adjungerat råd i ett år i både överrätt och underrätt, så är det ett sätt att hantera lite av den problematik som kom upp genom de högsta domstolarnas avgöranden. Men där är det ett litet bekymmer, för att det är väldigt mycket enklare i överrätt i en kollegial domstol där. Men alltså, om man tänker sig att man är en praktiserande advokat i en mindre stad i Skåne, om vi tar det som exempel, och att man då skulle kunna vara i sex månader. Först är man advokat och så man är med sin advokatverksamhet och sen susar man dit och så sitter man i sex månader och dömer i den hemmadomstolen. Det är ju inte möjligt. Vi ska förtydliga också när du säger att det är lättare att vara i överrätt, så beror det på att man är i fler lagfarna domare normalt än i underrätt. Är det du syftar på? Ja, alltså det är en kollegial domstol och sen framförallt så finns det ju så är det ju spritt över landet, så att säga. Men man kan inte sitta i en, man kan inte vara en praktiserande advokat i en ort och sen så uppträda som ombud och sen så plötsligt nästa dag sätta sig och döma ensam i sex månader. Det är direkt olämpligt. Men det får man ju lösa, då får man väl åka till Kiruna eller till något annat. Anna Dyre, vad säger du? Ja, detta är att kunna gå in på de tekniska frågorna. Jag glömde nästan vad grundfrågan var i det hela. Nej, grundfrågan är om det är lämpligt att hoppa. Ja, förlåt. Eller om det är lämpligt att hoppa mellan de olika funktionerna inom juristerna. Ja, men det får ju låta som en hoppjärke. Men jag menar, som Gudrun var inne på, det är ju en lång karriär. Men nu ska jag jobba åtminstone till 67. Många advokater lägger väl inte av för man är 70. Så jag menar, vi pratar om många år. Det låter som att man har ena året, andra året. Vi kan ju prata om några års intervall. Så jag menar, det är väldigt svårt att säga. Jag tror inte det är lämpligt heller man skulle hoppa över till det ena eller det andra. Men jag menar att det är liksom lite långsiktiga beslut. Och det är en ganska lång karriär vi har framför oss. Det var inte min avsikt att få det att låta som en hoppjärka utan att ställa frågor. Gudrun Antemar. Ja, det är ju så här att när man blir ordinarie domare så är man i 40-årsåldern, kan man säga. Kanske något under ibland. Och då menar jag att det är många år i domstol. Mm. Och då är det så att vi försöker åtminstone på Stockholms tingsrätt ge skickliga domare som har, och som är det, men som har varit kanske 6 eller 7 eller 8 år, lite omväxling genom att göra någonting annat. Vi är generösa med tjänstledigheter, men det borde också vara lättare att växla mellan olika yrkesroller. Det är ju så också, och det vill jag ändå framhålla, att i Norge så är man på ett sätt ett framgångsland, för att där har man en öppen domarbana och där är man heller inte rädd för att söka domartjänster, utan man anser att bara det faktum att man själv har sökt, det är en merit. Mm. Så skulle jag vilja ha det, alltså att man det ska vara lätt och tillgängligt och många ska vilja söka. Det ska heller inte vara ett kännas som ett stort misslyckande om man inte får arbetet. Man ska göra sig tillgänglig.
och visa att man vill. Ni har också tagit upp frågan i utredningen kring sekretess när det gäller ansökningsförfarandet och kommit fram till att öppenheten måste få segra över den enskilde juristens intresse av att få vara anonym. Kan du berätta något om det, Gudrun? Ja, vi har övervägt det här och det här är en viktig fråga för många. Men kraven i samhället på transparens ökar hela tiden så vi har haft svårt att hitta någon klok sätt att minska medborgarnas insyn i tillsättningsförfarandet. Sen är det så att det kan finnas en kultur att man skvallrar om varandra. Det finns ju goda exempel från till exempel åklagarmyndigheten när man tog tag i det och sa helt enkelt sluta skvallra. Det tror jag är viktigt att man inte ska avhålla sina kollegor bara för att man är nyfiken och vill skvallra. Det är en helt annan sak än medborgarnas insyn. Om man vill införa sekretess, då föreslår vi en väldigt smal variant som innebär att det är sekretess under ansökningstiden och en vecka därefter. Då ska man få veta vilka som har sökt. Sen om man återkallar så är det sekretess på det. Sen föreslår vi i och för sig inte att det ska vara något straffbart att sprida om man då är medsökande, utan där letar vi faktiskt på att söker man ett arbete som ordinarie domare, då har man den goda smaken att man inte skvallrar. Andra Amberg, hur tycker du att den här saken med förhåller sig till dina medlemmar om de till exempel söker en domartjänst? Alltså de överväganden som utredningen som Gudrun gör, de kan man ju ansluta sig till. Det är ju väldigt problematiskt. Men alltså däremot, så nu tilltror jag faktiskt inte dessvärre i och för sig den utomordentliga domarkåren av att upprätthålla sekretessen i den meningen. För jag tror att som det förslaget är så kommer det ändå spridas. Det är ett bekymmer för advokater och det har att göra med att vi har inte den kulturen och vi driver verksamhet, en konkurrensutsatt verksamhet. Och därför så är det inte lika lätt. Ger man i statlig verksamhet så begär man att få tjänstled och så får man det och så kan man pröva på någonting. Men är man i en domstol, förlåt mig, i en advokatverksamhet så är det mycket, mycket knepigare. Och alltså, det är ett bekymmer, tror jag. Jag tror att man skulle få mycket fler. Och det är inte bara advokater vill jag lägga till. För jag tror att det finns många mycket högt kvalificerade sökanden som avstår från att söka just på grund av utebliven sekretess. Och de siffror som finns i utredningen, de skulle antyda motsatsen. Men jag tror inte riktigt att man kan dra den slutsatsen så enkelt. Anna Dyre? Nej, jag tror också det. Vi har tittat och så att 17% eller 15% skulle tycka att det spelade roll eller inte. Sen tror jag bland annat att man svarar en sak i en enkät och sen är någonting annat. Och sen vill jag också säga det att om vi nu tar grundproblematiken, om du får många fler sökande, man får en kultur där man söker och det är meriterande sig själv, då tar man ju bort lite grann av det här stigmat. Men är det bara 2 eller 3 sökande, då blir det så väldigt tajt. Vem fick det? Och då vill man kanske inte stå med den näsan att du blev nekad det här jobbet. Och det kan också göra att du inte blir sugen på att söka nästa gång någonting kommer upp. Så att det är lite hönan och ägget där också. Men jag förstår verkligen vad han säger också. Men om du kan säga att från en viss advokat, för det är väldigt många som har sökt exempel domartjänster, då kanske man kan dra andra slutsatser där. Så jag förstår verkligen den problematiken. Kort, Gudrun Antemar, vad är det viktigaste nu inför framtiden för att vi ska kunna rekrytera de skickligaste juristerna till domarbanan? Det viktigaste inför framtiden det är att vi verkligen visar en klok väg in som är tydlig för alla och att vi jobbar vidare med den kulturen som vi nyss var inne på. Att man ska känna sig stolt för att man söker en domartjänst. Andra Amberg? Ja, det är väldigt svårt att svara på. Det är så många saker. Jag håller med vad Gudrun säger, men jag tycker också att jag tror att det är viktigt att man liksom för det konstitutionella samtalet faktiskt. För att genom att göra det så kan man också tydliggöra domarens centrala ställning i en demokrati. Anna Dyre? Det är viktigt. Jag vill stämma in i föregående tala, men jag vill också säga just detta som vi sa, att detta är ingenting som man vänder direkt, utan det är väldigt viktigt att vi har domstolar som är med i tiden. Och det är otroligt viktigt att vi upprätthåller, ska säga, respekten för domstolarna och att man också vet att där sitter absolut de mest skickade och lämpligaste juristerna. Respekten för domstolarna, rättsstatens och demokratins absoluta yttersta ramverk ska upprätthållas. Jag tackar er för att ni har tittat på programmet. Jag tackar panelen för att ni kom hit. Tack så mycket. Programmet presenteras av BG Institute, Sveriges största utbud av juridiska kurser.